nu står vi här. Dags att byta stötdämpare bak. Och hon gnäller som aldrig förr. Det är värre än flickvännen. Men hon har ändå gått 29 000 mil, så man får vara nöjd med de mil man har fått. Så nu är hon bra torr där bak. Så se om vi kan fixa nya stötdämpare så hon gnäller mindre. Hej med! Ja, så där kan vi inte ha. Okej, så här har vi stötdämparen. På de här modellen så sitter det burn twin i bagaget eller någonting. Den sitter på 2 stycken 10. Tjuvar. Jag hoppas någon släpper lätt. Och sen sitter då en här nere. Och det ska se ut som att man ska skruva från det här hållet, men det ska man inte göra. Den sitter fast här. Så ska du skruva från andra hållet. Så du ska försöka passa på att göra rent gängan här. Se vad bra det gick. Något. Tror den ligger bra. Så lite här uppe. Ingen större idé. Ja, då tar vi de här 2 tiorna här uppe då. Släpp på det här fästet. Knacka på lite för lite rostigt. Så, känns ju bra. Släppte ju jättefint. Det var första. Och det är väldigt, väldigt, väldigt viktigt att det är svindyra verktyg. Det går inte att köra med något annat verktyg än Milwaukee. Och det går inte att släppa för hand. Kör vi nästa. Titta, så fint hon släpper. Det är helt otroligt. Då är första delen släppt. Och så här kan jag inte kunna göra med stötdämparen. Då tror jag att den är dålig, även om jag skakar lite. Så. Han går ju visserligen upp på sig själv, men ja. Det var nog dags. Då har vi då 18 som är här bakom. Så vi släpper på den då. Det tror jag faktiskt att ni får se från utsidan istället. Och där mina kära vänner. Bakom allt. Vidrigt. Massa äckliga saker. Så vi släpper på stötdämparen. Och nu kommer det andra roliga grejer. Så första grejen beställde jag från Viapart. Och ja, beställde faktiskt stötdämpare därifrån också från början. Problemet var bara att jag failade. Det var fruktansvärt. Så då var det helt ny sån. Och allt är så mycket lättare med en hand. Jag bara hoppas på det här rätt också. Ta-ta-ta. Ja, just det. Luftfilter. Jag var lite nervös där först. Titta där. Det ska nog kunna stämma. Så. Ser den ut. Vet du vad vi gör? Vi skruvar isär den där först och kollar så att det verkligen stämmer. Då ska vi släppa den. Den bulten där uppe. Då ska det vara ner till den här då. Det finns ju då en risk att man ska behålla i den här. Men vi testar och ser vad som händer om inte den roterar. Ja, det gjorde han. Kul! Då får vi väl hålla emot på någonting. Inte så dåligt. På det kanske. Kan det funka? Bara skruva. Tycker det är roligt att skruva. Då var det en distans där. Och sen snedröret.
Bra, så den. Det vore kul att köpa en ny bara för att det var snyggt. Och där har man tur så står artikelnumret där. Men sån tur hade jag icke. Jag ser att den är ganska rostig. Ja, då har vi den nya. Och det ser bra ut. Det troligtvis behöva. Åh, det var lite mer sting än det här, kan jag säga. Ja, så gör man så det lättare. Nej, men sluta nu. Så. Ja, det är faktiskt lite skillnad på dem ändå. Spännande. Det gör mig riktigt skitnödig faktiskt. Ja, bra. Oj. Första märket. Stabilt. Plus att få i smalbenet. Tackar, tackar. Ja. Ska den här vackra delen på. Så. Sen skulle vi ha den där distansen. Som ligger där. Satan i helskott. Ont i för småbenet. Och sen på med den då. Den nya. Ändå. Så. Så gillar jag blå Loctite. Tyvärr blir min flaska bli dålig. Så. Kör en julblå Loctite. Så skruvar vi CNC när det går och skruvar så länge det går. Det gillar jag. Det är det jag ser. Nu. Ja, så höll jag på lite Loctite. För det var det på skruven innan. Och så drar vi fast den med. Så det är väl allting om en ordning. Så hit ner skruven, brickan. Gå in med den här vägen. Se om man kan sitta hål också. Där. Den ser jag ändå faktiskt. Återigen, lite blå Loctite. Jag älskar blå Loctite. Skruva i dem. Det får det tyvärr inte med nya skruvar. Det skulle jag väl kanske vilja ha sett. Men, ja. Jag vet inte för allt. Det kan jag tycka att det borde ha följt med. För de har alltid lite rostangrepp. Nu ska inte jag byta den här. Och mer. Hoppas jag. Så. Och sen dra det här lite snabbt bara så att det är så rent och fint. Så det är plant. För däcket. Ja, men, ja. Testa se om det låter bättre. Det är otroligt. Ja, det där tyckte jag fan jag var jävligt smidigt. Att byta stötdämpare. Så, bra jobbat Volvo. Det var väldigt smidigt. Så jag tycker det om man skruvar lite själv, göra. Det där är inte värt att lämna in. Nu bytte jag för sig inte fjädrarna. Men, ja. Det... Och nog på att göra det också längre fram. Så vi kan nog göra en video till det också. Men hur som helst så får jag önska allt det bästa i livet.